Hur stor är sannolikheten att det dragna kortet är en kung? Och då är Det så att det finns fyra stycken färger i en kortlek. Det finns ju spader, klöver, hjärter och rutor. Och I varje sån här färg så finns det en kung. Så Totalt så finns det fyra stycken kungar i den här kortleken. Så Sannolikheten för en kung är lika med 4 av 52. Och Talet 52 det är delbart med 4 och talet 4 är också delbart med 4. Så det här är det samma som en trettondel. Så sannolikheten att dra en kung det är en trettondel.